4 stycken, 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 stycken. Men nu öppnar vi detta, jag stannar för länge. Kom igen nu. Spelboll 84 plus. Oh yes! What? Hallå allihopa och varmt välkomna till en ny video av min kanal. Okej, så är det dags att kolla på vad som har kommit idag. EA har släppt en ny loading screen med Team of the Year-korten på. Kolla där, det är fint, det är fint, det måste ni ge dem, det är fint alltså. Lite snabbt innan vi kommer in till videon. Enligt YouTube så prenumererar ungefär 50% av er inte på min kanal. Så om ni gillar det ni ser får ni jättegärna prenumerera. Det är helt gratis och ni kan avprenumerera när ni vill. Men idag har faktiskt kommit en del saker. Vi har fått en ny Player of the Month från League One, ligan som alla bryr sig om. Helt ärligt, inte ett så dåligt kort. Såklart, det linkar också till Player of the Month Bamba för 500 000. Men det är faktiskt inte så dåliga stats. Alltså ganska bra stats faktiskt. Om det hade varit bättre rörlighet och bättre pace så hade nog alla använt det här kortet. Men det ser, det är bra traits också. Bra felfot, finter, lång. Det är inte jättemycket fel men helt ärligt. Det ser ganska bra ut. Så, för jag tror att det kostar upp 60k att göra denna. Vilket är extremt billigt. Så jag kommer nog kanske göra den om någon vecka eller sådär. Just nu har jag nästan inget fodder i klubben. Vilket är varför vi kommer göra en sak som kräver fodder. Men innan vi hoppar in i det vill jag bara snabbt säga att jag har grindat ganska mycket packs nu på senaste tiden. Jag har gjort en del SPCs och sådär. Och sen bestämmer jag mig också att tava ner. Det är 8 timmar kvar när jag spelar in detta. Så jag tänker att det där kortet kommer bli uppgraderat. Och om Rooney får en End of the Era, det är mycket stor chans att han får det. Då kan man linka det till honom. Och liksom de statsen, bara statsen, att han till och med kan bli uppgraderad. Han kommer säkert bli uppgraderad. Han har så bra säsong. Och jag tror inte att Rangers har vunnit 4 rad. Och det kommer de definitivt göra i den skotska ligan. Jag tror att det är skotska ligan. Så jag bestämmer mig för att göra den. Det här är första laget och det kostar ganska mycket. Jag tror att SPC:n kostar upp 200k. Men för en av de bästa, kanske den bästa högerbacken i spelet. Jag ångrar mig ganska mycket att jag gjorde Kleiber. Fast såklart är också Kleiber en av de bästa högerbackarna i spelet. Jag tror att jag skulle ändå säga att Tavernier är den bästa högerbacken just nu. Det här var andra laget. Det här laget kostar bara 40k. Så sammanlagt blir det typ 180 och sånt där. Ett läggt spelpaket för det här. Och vi får en Tavernier som kan bli uppgraderad headliner. Såklart det är så tråkigt att han inte spelar Premier League. Men sen också, det känns lite som att EA någon gång kommer släppa någon promo där Ryan Kent har ett centralt kort, typ högrytter eller striker, så att man kan linka Tavernier med en perfect link. Det var riktigt bra om de hade gjort det. Tavernier är min klubb nu. Jag måste bara få in honom i mitt lag på något sätt. Sällsynt spelval 84 plus. Det är bara en, tyvärr. Men vi kommer göra den då. Vad är alla ikoner precis? Snälla, bara släpp. Alltså, det finns 100 ikoner i FIFA 21 enligt EA själva. Och de har typ släppt, hur många kan det vara, 10 hittills. Och det har redan gått typ 3 månader utav 10 av livslängden på FIFA. Och liksom, jag vill bara se fler ikoner precis. 83 med en veckans lag och 60 lag kemi. Efter vi gjort denna så kommer vi kolla på lite röda playpicks. 5 stycken faktiskt hos Antons konto. Men först och främst så ska vi göra denna. Vi behöver en team of the week. Och det måste vara 83 totalbetyg. Jag vet inte ens om jag klarar det alltså. Okej, så där. Detta laget ska räcka. Om vi kan ta ner. Nej, det kan vi inte. Så det här är perfekt. Men det kostar en 84. Alltså, Team of the Year måste komma nu. Priserna på dessa på fodder är så högt just nu. Men de senaste gångerna sån här spelval har släppts har de varit ganska bra. Så jag förväntar mig inte något jättestort ur denna. Jag vill mest bara ha en walkout, helt ärligt. Det är typ allting jag vill ha. Och sen bara en liten Dubravka, tack. Där åker den in. Och det här är laget. Jag vet inte ens om jag överbetalade eller om detta är ganska bra. Men det här är typ vad jag hade i klubben. Så nu lämnar vi in detta. Och snälla Jay. Det kan bara vara 86 plus. Jag behöver bara en walkout som fodder inför Team of the Year. Snälla, min klubb är helt rensad. Jag har rensat den på så många coins, fodder, allting. Vi har bara paket kvar. Och någonting säger mig att ur de 130 eller 140 paketen vi har kommer vi få typ 10 walkouts. Och typ alla 86 plus. Men kom igen nu, snälla. Och innan jag öppnar detta också, vad som vet, alla de paketen jag har sparat nu, alltså alla 140, 150, 160, 170, de kommer öppna på stream. Och jag vill streama när alla Team of the Year är ute i paket, så vi får en så stor chans som möjligt att packa någon. Så det blir förmodligen nästa helg. Inte den helgen utan nästa. Då är förmodligen alla i packs. Men vi får se vad som händer, för imorgon är det dags för Team of the Year. Eller idag för er. Men nu öppnar vi detta, jag snackar för länge. Kom igen nu. Spel var 84 plus. Alltså min pack, nej, alltså, ni kommer få se sen också.
För ni kommer att se, jag har redan spelat in röda playpixeln hos Anton. Men Pogba 80, han går för 500 000. Det är kanske dags att göra det här paketet för Otoklorn också. Pogba in form, är det första eller andra informen? Han har väl en 86, är detta Pogba blåser in nu? Jag kan knappt tro det, jag såg så många öppna detta men får jättedåligt. Pogba 80, för 500 000! Yes! Oh yes, tack så mycket EA, tack. Jag vet inte vad jag gör för att förtjäna denna sjuka packlacken jag faktiskt får. Med Pogba in form, så många av er kommer skriva hat till mig nu, jag vet det. Jag förstår det dock. Linga så bra med Kanté, tänk att ha Pogba och Kanté på CDMs. Måste spela Weaker League nu. Jag gillar inte gameplayet. Jag gillar inte gameplayet alls. Men kolla, det där linkas så bra. Okej, nu kanske... yes, det här gjorde min dag. Min dag har inte varit jättebra, men det här gjorde verkligen den. Kolla kortet nu. Kolla kortet. Vänta, vi måste bara se så att han får full kemi. Kolla detta kortet nu. Wow, det är Paul Pogba också. Paul Pogba är så OP i detta spelet. Alltså jag förstår helt ärligt om ni hatar mig. Mina fans kommer hata mig nu, men jag är så glad över det där. Tavernier, Kanté. Alltså, hur fixar jag kemin till mitt lag? Herregud, det här är sjukt. Tack så jättemycket till alla som kollar. Nu kommer det lite röra playpicks hos Antons konto. Och sen blir det allting. Så innan jag öppnar de playpicks vill jag bara säga tack så mycket för till alla som kollar på den här videon. Vi ses nästa, så kommer förmodligen imorgon. När Team of the Year börjar. Jag är så nervös på Team of the Year. Men kom igen nu, nu taggar vi till så ses vi då. Ta hand om er allihopa och hejdå. Okej, nu så hoppar vi över på Antons konto. Vi har lite playpicks. Vi ska hämta hans Weekly League Rewards. Men inte Division. För han vet inte vad han kommer ta där. Förra helgen var det också om man spelar och kom... Jag tror att det var 16 vinster så fick du 2 stycken playpicks. Och sen 22 vinster fick du 3 stycken playpicks och sådär. Så 2 stycken från guld 2. Och sen 2 stycken bara för att jag spelat. Det är rätt bra. 4 stycken. Och såklart 2 av dessa är från förra weekly-ligan. Så vi får hoppas att vi får minst en bra. Förra team of the week var det typ Marco Roy som var ganska bra. Så vi kan börja med denna. En av 3 stycken för champion-spelare. Vem kan vi få? Inget jättebra. Thomas. 3 kvar. Jag tror att det här är den största playpicks-öppningen jag har gjort på min kanal hittills. 1 av 4 här. Kommer en andra nu. Kom igen nu. Kan vi få någon bra? Malen. Ja, men det är inte jättenice. För han fick en sån showdown-kort som blev uppgraderad till 85 tror jag. Så man bryr sig inte riktigt om Malen. Men ska vi... Ja, vi tar honom. Strunt samma. 2 öppnade. Inte jättebra. Vi måste minst få en walkout. 1,84 plus. Kom igen. Denna. Den här kommer nog vara walkout. Jag känner på mig. Kom igen nu. Danilo, Sahavi, det är en walkout. Vem vill vi ha? Danilo eller Sahavi? Vi tar Danilo ifall att man vill göra någon Serie A-sak eller så här. Jag vet inte, man bryr sig inte riktigt. Sista nu, kom igen, 1,86 plus. Någon bra kan vi få. Det här är från guld 2 också tror jag. Så bara snälla. Det här är från denna Team of the Weekend. Coop Miners, linka till Kleiber och Robben och Bonna. Det var ingen jättebra. Vill man spela weekly för de där rewardsen? Anton vill ha Ogbonna. Jag har nog tagit Cooper Miners, men Ogbonna blir det. Så de här 4 stycken från 2 stycken weekly-ligor, eller typ en weekly-lig egentligen, men det är 2 olika team of weeks. Tycker ni att det är värt det? Jag kan inte se att det är värt det. Vi fick tänkt sig 2 stycken walkouts, för vi fick Sahavi också, men vi valde Danilo. Så det kanske inte är det bästa, men igen, tack så jättemycket till Anton för att vi fick öppna hans playpicks. Men vänta nu, vi är inte klara än. Tydligen så har Anton 86 plus. Vill han verkligen göra det? Vill han göra det? Oj, jag förväntar mig. Han bara tog över och bara fortsatte. Wow, jag var på väg att lämna. Men han vill nog göra en 86 plus. Texera vill man inte lämna in. Och Bonna, Malen kan man lämna in. Så vi kan ta ut någon bra här. Vidal hade jag nog tagit ut. Eller ja, Ozar Bayal också kanske då. Men 86 plus, jag var helt osäker. Jag visste inte alls att Anton hade detta. Premium-inkludering, kom igen nu. 86 plus, vet du hur bra det är? Anton catch mig verkligen off guard där. Jag var helt osäker på det, men okej. Nu kör vi 1 av 3 86 plus. Vi har haft jättedålig tur med de första 4. Kom igen nu, vi vill ha en minst 90 rated. Snälla, kom igen, någon som passar hans lag. Fast alltså Lukaku har ändå, jag menar, alla 3 Serie A, såklart ingen Ronaldo, det är lite synd. Jag har nog också tagit Lukaku. Lukaku har faktiskt ett ganska nice kort, så riktigt bra säsong för den här killen också. Mycket bättre än vad han var i United, men Andros Insta kommer förmodligen finnas i beskrivningen på den här videon. Och tack så jättemycket till honom, nu fortsätter vi.